Startbilen rullar. Startbilen rullar, det är klart för start. Lopp nummer 1, V4, avdelning 1. Och vi har de 12 hästarna med cirka 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Mitt i banan nummer 4, Icaros di Quattro. Invändigt om den är 3, Upcoming Artist. Galopper för 7, Special Top Model. Galopp även för 5, Fire Piston. Till ledningen nummer 4, Icaros di Quattro. Har det ryggen nummer 1, Cadaver Dream. Som första häst i andra spår, 3, Upcoming Artist. Andra par utvändigt för 6, Prima Kaiser. Diskvalificerad nummer 5, Fire Piston, Veiko Happakangas. I tredje spår återfyllning 8, Dali Pagadi, som har på sin insida nummer 9, El Labero. Tredje invändigt, där ser vi Victor Osleff med 2, White Light Trotter. Första 500 meterna gick på 1.10,2. Då fick galopp utvändigt ledaren för 3, Upcoming Artist. 1400 meter kvar till mål är det för Icaros di Quattro, Julian Cordo. Diskvalificerad nummer 3, Upcoming Artist, Stefan Persson. 1300 meter kvar till mål, då landar Dali Pagadi på utsidan. Första fem gick på 1.10,2. Han är pigg. Icaros di Quattro som jagar karriärens 12:e seger, den 76:e starten. Han kommer upp till varvet på 1.12,5. Dali Pagadi finns som första i andra spår, andra utvändigt 9, El Labero. Tredje utvändigt 10, ID Excellent. Fjärde utvändigt 12, Let It Be VP. Femte utvändigt El Vasco de Gama. Vi har som tredje häst på innerspår 6, Prima Kaiser. Fjärde invändigt 2, White Light Trotter. I den dess rygg avslutar 7, Special Top Model. 800 meter kvar till mål för Icaros di Quattro och Julian Cordo som jagar andra raka segern tillsammans. Har utvändigt om sig 8, Dali Pagadi där bakom nummer 9, El Labero som nu finns i tredje rygg på ledande nummer 1, Cadabra Dream. 1500 meter passerades på kilometer, tiden 1.14,2. Icaros di Quattro på utsidan nu är nummer 9, El Labero, i ryggen nummer 1, Cadabra Dream. Vi har dem med 500 meter kvar till mål innan den sista svängen, så det är Icaros di Quattro som leder på utsidan, nummer 9, El Labero. Framme som fjärde nummer 6, Prima Kaiser, i rygg på ledande 1, Cadabra Dream. 350 meter kvar till mål för Icaros di Quattro, alltjämt en längd före nummer 9, El Labero. Rygg på ledaren Cadabra Dream med som fjärde där bakom Prima Kaiser och Let It Be VP. Uppklossklockan ringer och här kommer de för dagens första upplopp. Icaros di Quattro leder. Cadabra Dream försöker. El Labero försöker. Tre hästar i bredden med 50 meter kvar till mål. 1 Cadabra Dream, 4 Icaros di Quattro, 9 El Labero. 1 till 4, 4 eller 1 till mycket mål! Yeah.
Ja, segrar i lopp 1 nummer 1 Cadabra Dream och Carl-Johan Jeppsson. Carl Jeppsson inleder tävlingsdagen här med Per Henriksens Cadabra Dream. Som i pigg stil travar förbi oss. Grattis! Ja, tack! Ta oss igenom loppet. Ja, men det blev ju rätt så tuff inledning. För jag vill ju försvara min position då Stefan provar för ledning ut på första långsidan. Så det är klart att det vart ju en bra, tuff inledning. Men han är ju stark hästen, så det, han orkar ändå. Grattis! Tack! Stark och rejäl säger Jeppsson om Cadabra Dream som vinner en lopp 1. My heart is beating.